Jag ska bestämma Mias hastighet när T är lika med 0,8. Och då är det Mia som tränar simhopp från 10-meters-tornet. Vid ett hopp kan hennes höjd över vattenytan beräknas med den här formen. Så hastigheten det är ju hur snabbt den här höjden förändras. Så jag måste derivera den här funktionen då. Så jag skriver här Yprim är lika med konstanter. Derivatan på en konstant, det blir 0. Så sen har jag 4t, så då får jag en 4. Sen får jag minus 5 gånger 2, det blir 10t. Och sen får jag räkna värdet när t är 0,8. Så får jag 4 minus 10 gånger 0,8. Och vad är det här då? Jo, det blir 4 minus... 10 gånger 0,8, det är 8. Så det här är minus 4. Och vad är det som händer här då? Jo, hennes höjd minskar ju. Så att vi får ett minustecken, det är bara på grund av att hon är på väg neråt. Och hastigheten är 4 meter per sekund. Så svar. Mias astighet är minus 4 meter per sekund. Det vill säga hon är på väg nedåt mot vattenytan. Med hastigheten... 4 meter per sekund. Sådär, om man inte ska skriva med minustecknet så måste man vara väldigt tydligt hur den här rörelsen är riktad. Åt vilket håll hon åker.